I den nya stabilitetsrapporten som kommer ut 2 gånger per år analyserar Riksbanken stabiliteten i det finansiella systemet. Vilken bedömning gör ni den här gången? Det finansiella systemet i Sverige fungerar i dagsläget väl. De stora bankerna har hög god lönsamhet och samtidigt har bankernas kunder god förmåga att sköta sina betalningar på de lån som man har. Det är också så att den finansiella infrastrukturen fungerar i dagsläget på ett säkert och ett effektivt sätt. Men samtidigt så kommer vi inte ifrån att givet strukturen på den finansiella sektorn i Sverige så finns det också risker som på ett eller annat sätt kan skapa problem om det händer någonting i ekonomisk mening. Vilka är då de största riskerna mot den finansiella stabiliteten? I dagsläget så är det så att svenska hushåll lånar väldigt mycket och svenska hushåll fortsätter att låna mycket. Samtidigt är räntorna låga så att det är lätt att låna och det leder till att priserna på bostäder stiger och det är väldigt många som också lånar till rörlig ränta, vilket är en risk i sig. När det gäller de stora bankerna så lyfter vi fram den här gången i rapporten att de behöver hantera sina likviditetsrisker på ett bättre sätt än vad man gör i dagsläget. Därför att idag så lånar man på ganska korta löptider och sen så lånar man ut pengar på mycket långa löptider. Vilka åtgärder vill Riksbanken se? Ja, när det gäller hushållens skulder så behöver myndigheter, riksdag och regering fatta en lång rad olika beslut så att den svenska bostadsmarknaden och bolånemarknaden fungerar på ett bättre sätt än vad den gör idag. 2 exempel på åtgärder som vi tycker är lämpliga, det är för det första att man inför ett så kallat skuldkvotstak. Det vill säga att man inför en gräns för hur mycket man får låna i förhållande till den inkomst man har. Och det andra är att vi tycker att det är lämpligt att man tar bort ränteavdragen så att det helt enkelt blir lite dyrare att låna. Sen när det gäller de stora bankerna så är vår uppfattning att de behöver se över sin självförsäkring, om man uttrycker det på det sättet, när det gäller att hålla likvida tillgångar. Och det här innebär bland annat att det vore väldigt bra om de ökar löptiden på den upplåning som man har. Eftersom ju utlåningen i dagsläget har mycket längre löptid än den upplåning som man har.